en av de bästa. Den här känns som att den inte har så mycket kolsyra dock. Vad är det som händer, bror? Skål nu, jag sitter och redigerar en video, så jag ska redigera klart dagens video. Sen kör vi igång med dagen. Hej, vill ni säga någonting? Nej. God jul. Och gott nytt år. Tack. Okej, okay, all right, okej. Okay. Klockan är 12:05. Välkommen till en ny vlogg. Hej! Den videon jag ska ladda upp idag har jag suttit och redigerat här om morgonen. Så att, yeah, we on the grind, så att säga. Igår, när jag laddade upp videon, gick skitbra. Videon, den for. Den var riktigt bra. Ni tittar, jag älskar. Den hade jättebra med likes. Vad gör YouTube? Jo, ta bort likes. De tog åtminstone bort typ 12-13 likes. Och för en liten kanal som min så syns det ganska mycket. Och jag tror också att det gör så att mina videos inte liksom sprids i YouTube-algoritmen ut till andras liksom flöden på YouTube. Så det är sjukt omotiverande, sjukt deprimerande. Jag borde ta bort likesen på mina videos. Men samtidigt, det är ju en lite knuff i ryggen att ha likesen där. För att då ser man och man förstår att videosarna uppskattas på det viset. Idag har jag fixat en liten fluffboll. lite vindfilter. För det blåser idag. Jag ska iväg och träffa Jesper, Filip, Sanna, Martin, Emma. Jag vet inte om Jesper och Sanna kommer än. Men förhoppningsvis. Filip sambo också där. Det är jättetrevligt, hörni. Det här kommer bli riktigt bra. Det är vilodag från gym idag. Så ingen gym idag. Jag skulle behöva köra mage, men jag gör det imorgon istället. Jag kör ben och mage imorgon. Jag måste typ så här plocka undan lite. För jag har gjort så här nu. Att tack vare att jag har suttit vid datan mycket och redigerat. Så har det blivit så här att pannor och sånt står. Inte bra! Kom ihåg, vana! Fan! Men hörni, oavsett om YouTube tar bort likes eller inte. Alltså jag uppskattar varenda en över. Att ni ens kollar, det är, det är skitkul. Och videorna går... Okej, okay, den här ska jag ut och slänga. Fy fan. Jo, nej, jag uppskattar det jättemycket att ni ens kollar på videosarna. Och jag märker att videosarna går bra. Alltså i år har det börjat bra. Jag har en bra feeling över det här året överlag. Det känns jäkligt... jag vet inte. Det känns allmänt uppiggande det här året hittills. Jag har en bra feeling. Vi får se vad den här feelingen... säga riktigt med åren, men jag tror att det bara är positivt. Så där då, hörni. Lite renare, lite finare, lite bättre. Ett nytt hemvete har jag tagit fram. För jag åt upp det ena. Käkade lite gröt, lite kvarg till dagens frulle. Satt riktigt bra, börjar dock bli hungrig nu. Så jag tänker käka så småningom lite av det jag lagade igår. Mycket trevligt, mycket trevligt. Det är bra att ha framförhållning, hörni. Det är då mindre stress i vardagen. Det är ett bättre liv. Måste hämta påsar. Wow! Matavfallspåsar. Mycket trevligt. Voilà. Yes hörni, men nu i alla fall ska jag chilla lite. Jag ska käka lite, jag ska bara vara en stund. Hej mina vänner. Hej, David Dobrik. Va? Vadå? Inga längre. Nej, det är 2019. Nej, ja. Älskar gammalt. Älskar gammalt. Oj vad jag har med dricka till oss. Hej! Hej! Jag hörde inte om ni kom! Åh oh, herregud! Håller du på att ställa ut julen? Ja. Jesper håller på att ställa ut julen! Det roliga var, jag ringde Jesper precis innan vi åkte. Han sa, ja, vi får se om vi kommer. Jag la på, vi åkte direkt hit. Fan! Står deras bil här? Står det här och sopar ut julen nu istället? Jag har en plan hur vi kan spice upp det här bordet lite. Lite utspritt. Oj! Hej! Hej! Var är kameran då? Oj, jävlar vad snäna! Visst, gör de mycket mer med bordet. Det blev lite mer feeling. Vad är det där? Ja, ja. Nej. Ja. Va? Varför inte? Ja, det är klart. Var är det med? Hur då? Det är dem. Jag tänkte att man häller upp i glas om man vill. Om man är... Är du 200 på en kväll? Det var länge sedan. Jo, faktiskt. Det är en work-tänge. Jo, den där tänkte jag på dig. Jo.
Ta. Får ta den? Ja, varsågod. Bara filera. Oj, den ska du ha. Vad lagar du, Martin? Ja, här nu då ska vi laga lasagne. Ja, lasagne. Vänta. Det är gott. Det är gott. Det är jäkligt gott faktiskt. Men alltså, Linus är borta här. Nu ska jag sätta i köttfärsen. Men då kom han fram tittandes. Nu kommer du få sen jättemycket bra ASMR-ljud. Det här kommer låta mycket. Varje gång jag häller vatten på morgonen när jag spelar in den här... Jag stängde av efter det. Ja, ska vi slänga in då? En barkbit. Ja, en barkbit. De brinner bra. Det där borde ta fart snart. Snabb. Och nu sprängs det, luckan flyger. Bosch! Vad du hungrig. Vad gör du här just nu, Martin? Just nu häller jag mjölk i en kastrull. Jag brukar hälla vatten oftast. Jag känner kallt. Jag med. Men mjölk är bra för benen. Stämmer bra, kalcium. Kan vi göra en sak? Skönt pärl. Ja, nej. Jag är faktiskt proffs på att göra köttfärs. Ja. Jag brukar göra så här när jag gör min köttfärssås. Så tar jag först i lite olja, sätter köttfärs, sen häller jag i ett halvt glas med vatten. Sen sätter jag lite ganska mycket soja, chilisås, och så avslutar vi med mycket ketchup, så blir det lite krämigt. Och jag ska säga att jäklar vad gott det. Du ska ha lite till det. Va? Men vad gör du? Tack, din jävel. Jag förstår det här. Tack. Ja, så stänger lite batong på sin händer. Jag har till och med använt efterrättare också. Vad? Efterrättare till och med, tror jag. Kolasås. Är det så här fint? Det är just det. Kolasås. Ja, jättelövare. Kolasås. Det var ju uppe i toppen. Jag intalar mig själv att jag skulle palla det här. Att jag skulle filma allt jag gör. Och om det är en dålig dag så filmar jag det. Om det är en bra dag så filmar jag det. Och om det inte händer någonting så filmar jag det. Och här sitter jag och inte gör så mycket. Klockan är just nu 1:30. Jag har kollat på en serie om Jeffrey Epstein. Sjuk jävla snubbe. Helt dum i huvudet. Helt hjärndöd. Pedofil, och han höll på med sex trafficking. Och inga bara lite heller. Han hade värsta nätverket. Han var... Och miljardär, mångmiljardär liksom. Det är helt sinnesstört. Nu har jag sett på den serien. Eller dokumentären, serien, Jesus Christ. Nu sitter jag på One Piece. Och jag säger det igen, kolla på One Piece. Kolla på One Piece, ge det ett försök. Ni, alltså efter de 20 första minuterna i första avsnittet av serien, ni kommer vara fast. Dricker en liten strawberry idag, lemonade. Såg ni det att Friends Arena har bytt namn till Strawberry Arena? Av alla namn, som finns, så väljer man Strawberry Arena. Crazy. Eftersom det är en liten långsammare vlogg idag, så har jag tänkt att köra lite magövningar för er. Yes, sån är jag. När jag kör mage, då kör jag ofta topless. Jag vet inte varför, det är bara sköna så. Okej, då kör vi. Så, jag brukar inte köra så jättemycket magövningar. På gymmet så kör jag mest den här. Man har ett rep, man sätter fast den, sätter den så här och så kör man, drar ner. Okej, men bra magövningar hemma. Här har vi en. Kanske jag borde sätta på mig en tröja. Vet ni vad jag tänker? De här vanorna jag pratar om, jag har börjat tänka på dem väldigt mycket här på senaste. Och ni kanske har en vana, en dålig, riktigt dålig vana, som gör att ni mår dåligt av den. Och då tänker jag så här. Vad skulle ni vilja göra för att bli av med den vanan? Hur tänker ni? Hur gör ni för att sakta men säkert lägga av med den vanan? För vissa kan det vara svårt att bli av med den vanan. Man försöker förbättra sig själv. Men det är svårt. Man faller tillbaks. Det kan vara allt mellan himmel och jord. Ni kan tänka själva liksom, bara om ni har någon vana som ni mår dåligt av. Och då tänker jag så här. Gör det enkelt. Vad skulle Batman ha gjort? Och vet ni varför jag säger så? Matthew Perry, han som spelar Chandler i Friends. Han skrev en bok som han släppte förra året.
Han dog också förra året, vilket extremt tragiskt. Älskar Friends, det gjorde ont på riktigt. Han avslutar sin bok med: om ni inga vet vad ni ska göra, tänk då, vad skulle Batman ha gjort? Och det är så symboliskt på det viset att om ni har kollat på alla Batman-filmer så vet ni att han är som vem som helst. Ja, han är en rik jävel, men han är ingen dålig rik jävel. Egentligen vill han inte ens vara rik. Han bryr sig inte egentligen. Han vill bara ha rättvisa och han vill vara bättre än vad han var igår. Det är det jag får utav hans karaktär. Rättvis, respektabel och be better than yesterday. Så att tänk om ni kanske är på väg att ta det där snuset. Vad skulle Batman ha gjort? Släng det, jag drar ut och springer istället. Eller släng det, jag går och tar en dusch istället. Släng det, jag kör några push-ups. Släng det, jag far och träffar några kompisar. Släng det, jag far och simmar istället. Släng det, jag far ut med bilen en sväng. Släng det, jag går och spelar istället. Någonting för att bryta den där vanan som inte alls är bra för dig. Det tror jag på. Och det jobbar jag på. Jag har vanor som jag inte alls är stolt över, som jag försöker bli av med. Och bara att man försöker är så jävla bra och så jävla viktigt. Och så länge ni försöker, då försöker ni förbättra er. Ni försöker vara bättre än vad ni var igår. That's enough for me. Bättre än så kan man inte göra. Den ser jag så jävla bra. Och att vara positiv, den här serien, One Piece också. Den är så här, att vara positiv och vänlig tar det så mycket längre än något annat här i livet. Positiv och trevlig och följ dina drömmar. Tro på dina drömmar. Det finns inget annat alternativ. Om du har den i mitten av att vara positiv och vänlig och följ dina drömmar. Boom! Success mina vänner. Det här är så jäkla bra. Man får så mycket hopp av den här jäkla serien. Ge den ett försök, okej? Okay? Tack. Sen har vi den här övningen också. Hörrni, by the way, det kanske inte jag har sagt. Det här är dagen efter när jag var hos Filip. Jag filmar inte så jättemycket. Lite små grejer kanske jag tog med, men annars inte så mycket. Idag är det bara det här jag vloggar. Men jag har vloggat 3 dagar nu, så nu kommer jag ta kanske 2 dagars paus. Sen kommer den lite vloggar igen. Men jag tror att jag kommer i fortsättningen lägga upp så att jag en video, sen dag paus, laddar upp och en dag paus. Så vi får se hur många som kommer i veckan. Det kommer antingen 2 eller 3 videos i veckan, det beror på. Men ja, jag har fått jättebra respons i alla fall på de här videorna. Tusen tack. Jag tar en eller 2 dagar ledigt nu och så ses vi i nästa vlogg. Om ni har missat de 2 senaste vloggarna så får ni jättegärna gå in och kolla på dem. De är länkade i beskrivningen. Fantastisk respons som sagt. Tusen tack hörni. Och att ni kommenterar. Alltså kommenterar, det betyder så mycket. För jag får sån jäkla motivation av det. Och att ni gillar videon också. Ni har verkligen visat att det här kanske är någonting jag borde hålla på med. Så att kommentera vad ni vill se här i fortsättningen. Och så får ni ha en fortsatt trevlig dag. All right hörni, ta hand om er. Puss, kram, hej, hej, hej!